Stefan med det. Är det så att det är lite som en sorts älgjakt, att det är en toppdirektör som måste fällas för att man ska bli prisad här i Sverige? Det finns annan typ av avslöjande journalistik som verkligen är värd att prisas. Och du är väl ett fantastiskt exempel på det viset. Ja, vi vann ju inte då, men vi var nominerade. Och det tyckte jag var en spännande tanke, årets avslöjande, att ett sånt ämne kunde nomineras till det. Men är det inte trevligt i alla fall att du får höra nu säger han du är ett bra exempel? Ja, tack. Ja, och det är ett bra exempel. Men vi måste ju, vad blir fortsättningen? För att jag tror att det är så här med jämställdhet, även vad det gäller priser, att det går inte av sig självt. Man måste faktiskt bestämma sig. Man måste bestämma sig för att ha det med sig alltid. Kvinnorna, vad är kvinnorna? Kerstins journalistik är någonting som juryn, som inte undgår juryn. Man ser din outtröttlighet i att hela tiden blottlägga saker som kanske inte anses vara avslöjande för mig. Så skulle det inte handla om mig, utan nu skulle det handla om att en varningsklocka... Det larviga är, förstår du, att det handlar lite... Det gjorde inte det. Nej, men det larviga är nämligen att det handlar om dig. Att juryn har ansett att ditt outtröttliga blottläggande av just ett av samhällets katastrofområden har lett till att man har gett dig Lukas Bondiers stora journalistpris. Är det här en kupp? Det här är en kupp, Kerstin. Oj, du vet att jag brukar luras. Nej, det visste jag inte. Oj, du är otrolig. Du är Lukas Bondier-vinnaren 2015. Det är helt otroligt. Nu kanske jag börjar gråta lite. Gör det. Jag blir så stolt. Så otroligt stolt. Tack så mycket.